Ja, hej och välkomna till seminariespåret Det hållbara och smarta samhället. Digitalisering och öppen data. Vad kan det innebära ur ett hållbart, miljömässigt, socialt och ekonomiskt perspektiv? Under det här seminariet ska vi ta oss an ämnet både från ett lite större nationellt perspektiv till hur man konkret använder öppen data i Umeå kommun. Och med oss för att göra det så har vi Daniel Desén från Internetstiftelsen samt Maria Söderlin och Annette Boström från Umeå kommun. Men först vill jag presentera Daniel Desén som ska ge oss de lite större penseldragen i ämnet. Ordet är ditt, Daniel. Tack så hemskt mycket. Jag kommer att dra igång min presentation här så fort som möjligt. Jag kommer från Internetstiftelsen och har arbetat med digitalisering i cirka 20 år. En gång i tiden var jag vd för Spray, internetpionjären Spray, som hade som slogan här börja internet. Och då förstår man ungefär hur länge sedan det var. Så att jag drar igång min presentation här så tar jag med på en liten resa om digitaliseringen. Knapptryckningar bara. Så ja. Kommer det här gå i en ganska hög takt så att spänn fast säkerhetsbältena och spetsa öronen. Så nu kör vi. Vi befinner oss just nu i två stycken pågående ganska stora transformationer. Vi pratar om digitaliseringen och vissa säger till och med den fjärde industriella revolutionen. De första var ju ångmaskinen, elektriciteten och elektroniken. Och nu suddas gränserna mellan de fysiska och de digitaliska världarna ut. Vi pratar om AI, artificiell intelligens, vi pratar om robotteknik, IoT, alltså sakernas internet och så vidare. Samtidigt så har vi ju våra utmaningar när det gäller klimatet och det har ju inte givetvis passerat någon hur stora utmaningar vi står inför när det gäller att ställa om vårt samhälle för att möta de reella hot som faktiskt pågår just nu. Och här måste vi tänka om och arbeta på ett helt annorlunda sätt för att nå hållbarhet och en acceptabel levnadsmiljö för våra barn. Och det som är intressant då är att vi ser att de här två megatrenderna sammanfaller. Eller rättare sagt, digitaliseringen kan användas som ett verktyg för att nå de klimatutmaningarna som vi har. Och ni har ju bilden längst ner som visar sin tydliga bild att varje år blir det varmare och varmare på jorden och vi måste omedelbart stanna den utvecklingen. Samtidigt så sker en fortsatt urbanisering. 2016 bodde 4 miljarder människor i världens städer och man förväntar sig att den siffran kommer växa till 5 miljarder redan 2030. Så att det sker en ganska hög takt inflyttningen i städer. Och något som också är väldigt intressant är att städerna i världen står för cirka 3% av jordens yta men 72% av CO2-utsläppen. Det betyder alltså att kan man knäcka koden på hur man gör en stad, eller i Sveriges fall kanske kommun då, klimatneutral, ja då har man kommit en väldigt stor bit på vägen att lösa klimatutmaningarna eller att åtminstone hantera en stor del av det. Vid sidan om digitaliseringen så pratar man givetvis om elektrifieringen då som en väg att nå klimatneutralitet då. Då pratar man också om en smart stad, den smarta staden, att det är den vägen då för att nå den här klimatneutraliteten. Då. Och vad är då en smart stad? Jo, det är en stad som utnyttjar digitaliseringens möjligheter för att göra livet bättre för medborgare, näringsliv och besökare. Varje stad eller kommun i Sverige då, har ju sina egna förutsättningar och vissa städer har mera fabriker, andra städer har mera transport och tredje städer har mera nybyggnation till exempel då. Och det finns redan idag då en mängd olika verktyg att nyttja för att effektivisera och att skapa en mer hållbar utveckling i de här kommunerna.
SKR har tagit fram en bra bild som jag tycker visar vad vi pratar om. Vi har länge investerat i hård infrastruktur. Sverige har legat långt upp i internationella jämförelser när det gäller vår bredbandstäckning. Det som vi pratar om nu är snarare en mjuk infrastruktur. Det är mellanskiktet i den här hamburgerliknande figuren som mera handlar om gemensamma standarder, gemensam juridik, behörighet, infrastruktur i form av system, signeringar och så vidare. Och här ligger vi tyvärr lite efter övriga EU-länder. Och allt detta då för att uppnå den här sömlösa, smarta välfärden som ska då fungera som en transformator i samhället. Jag tycker att Södertälje har tagit fram en väldigt bra bild på detta. Och om vi då tar exemplet på hur man kan minimera människor som åker och letar efter en trafik eller en parkeringsplats. New York hade till exempel gjort en undersökning var trafiken kommer från under vissa perioder in i stan. Och 40% av trafiken var någon som letade efter en parkeringsplats. Så det bevisar ju då hur extrema vinster man kan få genom att lösa den situationen. Och lösningen var då att man helt enkelt fräste ner en sensor, en IoT-sensor i parkeringsplatsen som visade om parkeringsluckan var upptagen eller inte. Denna kommunicerade i sin tur då med en IoT-plattform som sen kommunicerade via ett API med en öppna dataplattform, och på det applicerade man en AI-chatbot som medborgaren kunde kommunicera med via en app. På så sätt hitta snabbt till den första lediga parkeringsplatsen. Man sparade klimatet samtidigt som man effektiviserade för att man frigjorde tid då för den här medborgaren. Så att vi pratar om att bygga ett ekosystem för att hantera de här sakerna. Det här är ingenting som sker av sig självt, utan det krävs medveten satsning. Det här ekosystemet ska kunna byggas och fungera. Vi har ett oerhört spännande projekt som pågår just nu, och det är bland annat KTH, Vinnova, Energimyndigheten och Formas som är med och finansierar. De har skjutit till cirka 1 miljard. Projektet kommer i första fasen pågå till 2030. Och där handlar det då just om att göra den här klimatomställningen i 23 stycken svenska kommuner. Och då har man då skrivit så kallade klimatkontrakt när man har förbundit sig att arbeta för att nå en klimatneutral kommun. Och skulle man lyckas med detta så är det här någonting som man kan rulla ut i övriga Europa. Så att i fas 2 har man ett mål att nå ut i 100 europeiska städer. Och vi har alltså möjligheten här att bli en global förebild för hur man verkligen genomför den här klimatomställningen. Det är ju det som är den stora utmaningen. Hur ska det här kunna ske i praktiken? Här finns vägen. Och data är ju någonting som vi pratar mycket om på de här dagarna. Och man pratar om data eller öppen data som den nya råoljan. Och jag skulle vilja hävda att det är mycket mer än bara en råolja. Råolja är ju energi för olika maskiner och så vidare. Men det här skapar något helt annat. Det här skapar transparens och demokrati. Det skapar effektivisering. Det skapar nya innovativa bolag. Det leder till fler arbetstillfällen. Det räddar liv. Det skapar tid för oss medborgare. Och om man lyfter upp ett exempel då ur den senaste rapporten, The Economic Impact of Open Data, så pratar man om att man kan genom att publicera öppen data och att vara mer effektiv i hanteringen av personliga data faktiskt rädda upp till 200 000 liv årligen inom EU. Så att det är enorma effekter som den här datan får. Tyvärr så ligger vi lite efter. Visionen som Sverige har är ju att vi ska vara ledande och att vi ska vara bäst i världen på att använda digitaliseringens möjligheter. Men sanningen är någonting annat. Den här jämförelsen är från 2019, men det är fortfarande den gällande på OECDs portal. Och den visar att vi ligger långt ner. Vi har gjort en liten förflyttning framåt, men vi ligger väldigt, väldigt långt ner. Och
En av anledningarna till att vi ligger så pass långt ner i jämförelse med våra grannländer och övriga grannar inom EU är att vi är ganska decentraliserade. Varje enskild myndighet och kommun agerar utefter sin egna ekonomi, utefter sitt egna huvud. Och det sker ganska så begränsade samordningar i samhället. Och det här är någonting som vi då måste komma ifrån. Vi måste helt enkelt gå ifrån stuprör som många pratar om och istället gå mot en hängränna. Att samarbeta, samverka, för vi delar samma utmaningar, samma problem. Och här har vi faktiskt en rad olika samverkanspunkter som pågår just nu. Myndigheten för digital förvaltning, DIGG, startades ju i Sundsvall för några år sedan och är i full gång. Växer så det knakar, men det är väldigt, väldigt mycket utmaningar som läggs på DIGG. Därför så behöver man hjälp. Och Anna Eriksson, GD:n där, pratar om att digitaliseringen är en lagsport. Så att man ser sig snarare som en katalysator än att alla problem ska lösas på DIGG. Det finns nationell skalning för öppna data som nu kommer att bli till den nationella dataverkstaden som drivs från Västra Götalandsregionen. Där då regionen tar ett huvudansvar för utrullningen av data bland alla kommunerna. Vi har Smart City Lab som arbetar med IoT och sensorbaserad data på samma sätt som nationella dataverkstaden som drivs av RISE. Vi har Vinnovas 20 datalab där en mängd olika aktörer från olika branscher samlas och hjälper varandra med hur den här datadelningen och digitaliseringen ska gå till. Vi har digitaliseringskoordinatorerna som arbetar ute i regionerna. Det finns ju 21 stycken som är bra samordningspunkter just för att katalysatorer i området. Och inte minst då Viable City som jag nämnde som ett oerhört viktigt projekt att samlas kring. Då. Så det handlar väldigt mycket om att kroka arm, hjälpas åt, dela utmaningar och inte så att inte varje kommun uppfinner hjulet om och om igen. Det är oerhört viktigt och kanske min viktigaste medskick i den här presentationen. Tack så mycket. Tack Daniel. Jätteintressant. En fundering. Våra klimatmål är nationellt och digitaliseringen. Hur stor del anser du det förhållandet har? Ja, det är oerhört svårt att säga. Jag kan väl säga så här att data, först och främst så finns det ganska lite data på hur vi faktiskt ligger till gentemot våra klimatmål. Så att bara publicera KPI eller tydliga mål och mätpunkter med hur vi står oss i den utmaningen skulle vara ett väldigt stort steg i den riktningen. Men vi ser ju att den enda rimliga möjligheten vi har att göra de här omställningarna är via digitalisering och elektrifiering. Och då måste vi nu investera och fokusera på den utvecklingen. Öppna data och alla de effekter som öppna data har kommer att bli en bieffekt när vi bygger den här digitala infrastrukturen. Demokratiseringen kommer vara något som vi får på köpet när vi arbetar mot att skapa smarta digitala samhällen. Tack. Viable Cities, hur finns det tidsplaner på när sånt här rullas ut och när det ska vara klart i olika städer? Ja, man har ju gjort detta i två stycken steg då. Så i första steget så var det 11 städer som kom med och nu är det 21 städer, tror jag, under 23 städer som har signerat på och som arbetar med detta. Och nu går man då in i den här genomförandefasen där man gemensamt samordnar och ser hur ska vi göra den här omställningen? Vilken data är viktig för oss att arbeta med? Vad är det för infrastruktur vi behöver bygga? Vad ska vi börja någonstans i våran kommun? Jag pratade
för några veckor sedan med Järfällas kommuns utvecklingschef som då har en stor byggnation som kommer att ge stora klimatavtryck givetvis, men också skapa möjligheter för att bygga mer hållbart och långsiktigt. Så att varje kommun har sin egna utmaning och måste göra sin egna utsläppsbudget som man sedan fokuserar på hur kan man minska den. Hur ser det ut internationellt? Hur ligger övriga världen till i de här frågorna? Ja, alltså när det gäller den här klimatomställningen genom den smarta staden så har man ju kommit olika långt givetvis i olika städer. Men det här är någonting som är nytt. Jag tror att en av anledningarna till trögheten i de här FNs klimatmöten är att man helt enkelt inte har en praktisk väg att göra omställningen. Man ser inte exakt vad de här effekterna kommer bli. Så att Viable Cities är ju ett projekt som skulle kunna vara en modell som faktiskt används i hela världen om vi lyckas med det. För vi är välorganiserade i Sverige. Vi är, när vi väl krokar arm och hjälps åt så kan vi bygga de här demokratiska modellerna. Så att här finns en jättemöjlighet och det är oerhört viktigt att sluta upp kring de här initiativen nu som vi faktiskt har på svensk mark. Mm. Tycker att jag var lite inne på det med hur förhåller sig kommunerna. Hur är deras inställning till det här? De som har varit kontakt eller fått förfrågan att vara med? Tyvärr så är det en alldeles för låg kunskap kring digitalisering och data runt om generellt sett i Sverige. Det här måste ökas kompetens och kunskap kring vad det här faktiskt leder till. För inte så länge sedan fick jag kommentaren att ja, öppna data låter bra men vi kommer investera ytterligare en sjuksköterska. Det är ungefär så man ser investeringen och då har man på något sätt inte förstått att skulle man arbeta aktivt med datamängder så skulle det leda till så pass stora effektiviseringar bara i små, även i små kommuner att man skulle kunna anställa väldigt många olika personer i vården till exempel. Inte bara sjuksköterskor, kanske även läkare och så vidare. Så att det finns en väldigt låg kompetens. Ofta finns det kompetens men inte på den nivån det behövs. Inte på den absolut högsta nivån. Så det måste till. Mm. Vi har några reaktioner från chatten här. En kommentar. En av våra utmaningar är illusionen av att datan måste vara perfekt innan den blir öppen. Exakt, en jättebra kommentar. Alltså, självklart behöver man ordning på sin data, men vi ser detta som en agil process. Att man börjar med att publicera och att arbeta med att beskriva den datan som man har. Om datan är bristfällig, det går det ju alltid att beskriva det och att arbeta med att förfina den och förbättra den. Den är användbar från första början egentligen. Så att, och det finns också rädslor kring GDPR och så vidare. Och det är just det här samordningen kommer in i. Att man kanske kan enas om vilka är de 100 viktigaste datamängderna för en kommun att publicera. Är det utegym eller är det leverantörsriskkontra? Ja, troligtvis leverantörsriskkontra viktigare för att det kan ge både en demokratisk effekt men även en ekonomisk effekt. Då. Så att, det är ju här som det krävs att man hjälps åt för att bli av med de här rädslorna, för rädslorna får inte hindra processen. Det måste vara någonting som man bara hanterar. Mm. En fråga också. Varför inte samordna via SKR istället för via flera mindre projekt? Det håller jag med om. Och jag hoppas att SKR på allvar kommer att vara med och driva processen. Det finns ju flera aktörer som jag nämnde i presentationen. Tillväxtverket och DIGG och Vinnova är ju aktiva och driver det här. Och SKR gör en hel del insatser och kan definitivt göra mycket, mycket mer. För att det här är ju kanske den viktigaste frågan för Sveriges kommuner och regioner just nu. Hur vi ska göra den här digitala omställningen. Hur vi ska möta klimatutmaningarna. Och hur vi kan göra det tillsammans. Hur vi kan samordna och komma från stuprör till hängrännor. Hur tycker du samordningen fungerar idag?
Jag tycker att den har fungerat dåligt idag. Och det står ju i en mängd olika rapporter som både Riksarkivet och Statskontoret har tagit fram kring varför det går så långsamt i Sverige med öppna data. Och det är även OECD beskrivit att det är just den här decentraliserade styrmodellen som faktiskt under årtionden har varit väldigt framgångsrik i Sverige. Den har en utmaning när det gäller att göra såna här stora samhälleliga omställningar. Det krävs en samordning där man delar alla de här utmaningarna för att låta då varje enskild kommun bygga sitt egna system, skapa sina egna lösningar. Det är inte effektivt, det är dyrt, det tar tid och det är inte hållbart. Tycker att det är SKL som ska driva det här, som borde ha det? Jag tror precis som Anna Eriksson säger att det är en lagsport, man får hjälpas åt. Men det är just viktigt att alla tar sitt ansvar. Vi har ju Vinnova som är duktiga på att finansiera olika projekt. Vi har DIGG som får regeringsuppdrag. Vi har SKR som har det här stora nätverket och når ut i alla kommuner och kan stötta och hjälpa. Vi har Tillväxtverket som har sina resurser och vi har RISE som är ett stort forsknings- och institut som har också mycket resurser för att hjälpas åt. Internetstiftelsen, vi ser oss själva kanske som någon form av smörjmedel. Vi är mitt mellan näringsliv och offentlig sektor och vi kan möjliggöra en del av de här processerna. Vi har bland annat stöttat ett bolag som är navet i den nationella dataportalen. Så att jag tror att det krävs att alla ser det här allvarligt och att man hjälps åt för att vända den här negativa trenden som vi faktiskt har haft i Sverige under många, många år jämfört med våra grannländer. Jag tycker du det statliga stödet står ut i det här? Satsas det tillräckligt? Nej, jag tycker inte att det satsas tillräckligt. Vi hade ju en ganska nyligen en rapport som kom ifrån DIGG och PTS och Vetenskapsrådet bland annat där man föreslår en satsning på 5,7 miljarder tror jag det var per år i att göra digitala omställningen. Och i årets budget så är det inte de siffrorna som man pratar om. Så att jag tror inte riktigt att man ser än så länge det här som det är en av de mest prioriterade områdena, vilket jag tycker att man bör göra. Det handlar som sagt inte bara om klimat utan handlar också om innovationsstyrka i Sverige för att möta och för att skapa den här inre EU-marknaden. Det kommer enorma pengar ifrån EU i olika sorters bidrag. Det är ett jättestort program som heter Digital som då strävar efter att nå den här inre europeiska marknaden då, som kan arbeta som en enhet mot till exempel Kina och USA. Ja, men är det någonting du vill tillägga, Danielsson? Nej, bara som jag sa i presentationen att här gäller det att kroka arm. Här gäller det att tänka samverkan i första hand. Vilken hjälp kan jag få? Hur kan jag bidra? Hur kan vi göra den här omställningen? Alltså ni är ett område som är oerhört spännande. Man tittar på den gröna industrin som kommer upp och pratar med de entreprenörerna. Så det enda de säger är att vi kommer lösa det här, men vi behöver hjälp med att bygga den här infrastrukturen, den här mjuka infrastrukturen som skapar förutsättningar för oss att fortsätta vara innovativa. Så här finns alla möjligheter att satsa, men samtidigt vinna väldigt mycket, både ur ett hållbarhetsperspektiv och ur ett innovationsperspektiv då. Så att inte hålla i spakarna, inte tänka i gamla banor utan tänka nytt och tänka framåt. Det tror jag är viktigt. Ja, det blir jätteintressant att följa den här utvecklingen och se vad som händer de närmaste åren. Men då, Daniel, så tackar jag så mycket. Ja, hej och välkomna tillbaka till seminariespåret Det hållbara och smarta samhället. Nu har vi med oss Maria Söderlind och Annette Boström från Umeå kommun som ska berätta om öppen data och hur vi kan använda det på ett smart sätt. Varsågod, Maria. Tusen tack. Ja, jag och Annette ska alltså prata om öppna data. Att vi faktiskt kan ha nytta själva av att dela öppna data. Men kanske ni tänker, är det sant? Kan en kommunal verksamhet själv ha nytta av att dela öppna data?
Och det är det som är grejen. Vi kan ju verkligen det. Europeiska dataportalen har delat in nyttorna, klassificerat nyttorna till större delar. Daniel visade sin presentation, den här solfjädern om ni kommer ihåg det. Den ena delen är ekonomi. De flesta har rätt så lätt att förstå den. Det handlar om att entreprenören får den här datan och kan förverkliga sin affärsidé tack vare att vi delar den här datan. En annan del, det är demokrati. Det handlar om transparens. Vi öppnar med våra siffror, så ligger vi till. Det innebär också att vi kan få ett engagemang hos medborgarna. Men sen finns också en del som har att göra med prestanda. Vi kan faktiskt bli effektivare av att dela öppna data. Vi sparar tid och resurser på att dela öppna data. Det här är ett citat från Lantmäteriet på Umeå kommun. Tidigare tog de betalt för att trycka upp kartor som allmänheten ville ha. Numera delar de här kartorna som öppna data. Om jag ville ha en karta förut, då kontaktade jag Lantmäteriet. De tryckte upp den här kartan, de paketerade den, de postade den och de fakturerade mig sen för det här. Allt det här krävde flera olika arbetsmoment och tog mer tid och resurser i anspråk än vad vinsten från den här kartförsäljningen genererade. Så numera har de lagt ut det här som öppna data, vilket innebär att den här tiden kan de ju göra annat med som ger mer samhällsnytta. Så man kan säga att de har blivit effektivare tack vare att de har på del öppna data. Men om vi då ska se på den här biten med måluppfyllnad, hur kan vi använda öppna data för det? Ja. Då börjar vi med att titta på det här med, har ni en bra målformulering? Och så är det tydligt vad ert mål är. Kan ni mäta progressen? Och det viktigaste av allt, har ni tillgång till datan? Och om jag sa att ja på alla de här tre sakerna, då är då är nästa steg väldigt, då är det ju bara att ni, nu när ni byter slide på mig här tror jag. Om ni har svarat ja på alla de här tre frågorna, då är nästa steg enkelt. Då kan ni dela den här datan som öppna data och sen kan ni visualisera progressen och på så sätt få ett engagemang hos medborgarna. Och jag ska försöka göra ett litet exempel för att ni ska förstå exakt hur jag tänker att det här ska kunna gå till. Så om vi säger att vi har ett mål och det är att minska exakt kan vara vad som helst. Det kan vara antal bilar i centrum. Det kan vara luftföroreningen. Den kan vara mängden avfall. Vi vill ha ett tydligt mål och vi kan mäta progressen och tillgång till datan. Så första steget är ju då att då lägger vi ut det här som öppna data. Och sen då skapar vi en dashboard. Och så berättar vi att vårt mål är att minska XX. Sen kan man gärna lägga till lite mer information. Varför vi vill göra det här då? Vad är för fördelar med det? Hur kan du bidra? Men vi börjar med att lägga ut att vi har ett mål. Och har ett konkret mål, ut med det. Vårt mål är att minska XX och faktum är att vi vill inte att det ska överstiga 451 kilo per person och år. Sen använder vi den här öppna datan som vi redan har delat och skapar en visualisering. Nu bara genom att titta på den visualiseringen så kan man se, oj, det verkar som att det var tre år där som det inte gick så bra. Vi kunde inte uppnå våra mål. Och i det här läget, ja, vi har ju visualiserat om vi uppnådde målen eller inte, men sätt för ett mål där vi måste engagera medborgarna för att nå de här målen. Ändå, årsgammal statistik, det får inte folk att hoppa och glädje känna att det är någon skillnad när jag bidrar. Men tänk om vi istället skulle ha tillgång till månadsgammal statistik. Så jag hade den här. Så man kunde se månad på månad och om vi i den här visualiseringen lägger till våra konkreta mål. Faktum är att vi vill inte att någon av de här staplarna ska gå över det här strecket. Så länge vi ligger under, då ser det bra ut kring våra mål. Och nu kan ju jag som medborgare se att det kanske gör en skillnad. Och man kanske kan titta från månad till månad. Om jag försöker skärpa till med månad, om jag får hela mitt kvarter att skärpa till med månad.
då kanske det kan påverka den här statistiken. Och om man känner att ja, men det är faktiskt ett årsmål, det är inte ett månadsmål. Ja, exakt samma data kan vi faktiskt välja att visualisera på det här sättet. Så du kan använda öppna data för att visualisera din måluppfyllna. Och du kan dessutom använda det till att engagera dina medborgare. Och jag kommer nu att lämna över till Anette. För hon kommer från Måltidsservice som verkligen jobbar med öppna data och visualiserar hur de ligger till med sin måluppfyllnad. Så jag ska sluta dela skärm och så lämnar vi över till Anette. Varsågod. Tack Maria. Ska vi se. Som sagt var, Anette Boström heter jag. Jobbar som områdeschef på Måltidsservice Umeå kommun. Jag ska, precis som Maria sa, idag få visa hur vi har visualiserat våra hållbarhetsmål genom att dela dem som öppna data. Och jag ska också berätta lite grann om bakgrunden till varför vi väljer att göra det. Ska jag bara dela min skärm. I änden med att slå fast att det vi äter, det påverkar klimatet. I Sverige uppskattas klimatpåverkan till 9 ton per person och år. Och utav de 9 tonnen så kommer ungefär 2 ton av de växthusgaser som vi var och en bidrar med från livsmedel och livsmedelsproduktion. Så det är ju alltså mer än 20% av hela vårt klimatavtryck som kommer från maten. Och det är ju en väldigt stor och betydande del. Om vi sätter det här i proportion till FN:s hållbarhetsmål om att vi måste få stopp på den globala uppvärmningen, så behöver vi 2050 vara nere på totalt 2 ton per person år. Så vi kan ju konstatera att det finns massor att göra. Vi behöver börja nu. Och när det gäller just maten så har den en väldigt betydande roll när det gäller klimatpåverkan. Det händer ingenting. Så vad gör då vi för att bidra till den här stora klimatutmaningen som vi alla står inför? Vi är ju en stor verksamhet. Vi lagar ungefär 500 000 måltider varje månad till Umeås skolor, förskolor och äldreomsorg. Så vi hanterar stora mängder mat och det gör ju också att vi har ett stort ansvar. Men också att vi har stora möjligheter att påverka. Och det gör vi. De här punkterna som ni ser framför er nu, det är våra hållbarhetsmål. Vi jobbar hela tiden med att öka antalet vegetariska måltider. Och det gör vi för att vi vet att kött och mejeriprodukter, det är den enskilt största åtgärden som vi kan göra när det gäller att minska klimatavtrycket när det gäller maten. Vi vill hela tiden öka andelen lokal och närproducerade inköp. Och även mängden ekologiska inköp. Sen sista punkten, den är verkligen inte minst. Vi kastar ju så otroligt stora mängder mat. Inte bara hos oss inom offentliga verksamheter utan totalt sett i samhället. Man pratar ju om att ungefär en tredjedel av all mat som produceras, den kastas. Och det är ju ett otroligt slöseri. Så alla de här delarna de jobbar vi mycket med. Så vi gör en hel del, men vi behöver göra mer. Jag tänkte vara fram. För en haken. Förra bilden då kom den plötsligt. Det är ingen skillnad.
irriterande. Jag tror att vi tar del av det om. Så, jag har ett nytt försök. Som jag sa, vi gör redan mycket idag, men vi behöver göra mer. Vi behöver dessutom öka takten när det gäller det här med klimatet. Och för att klara av det så måste vi jobba tillsammans med både pedagoger och föräldrar. Till exempel så skulle vi idag med en gång kunna servera ännu mer vegetariska måltider. Men det måste ju också accepteras av våra matgäster. Så det gäller att hitta en balans här i att gå lagom fort fram. Och det är det jag menar med att vi behöver jobba tillsammans. Det är nu som vi ger våra barn grundläggande och hållbara matvanor. Och det är nu som vi utbildar framtidens konsumenter. Och det finns ingen enkel lösning på de här frågorna. Det har vi fått höra under båda de här två dagarna som vi har lyssnat på olika föredragshållare. Det här är en stor och komplex samhällsfråga. Och vi behöver kroka arm och jobba tillsammans. Och i det så tänker vi att om vi kan skapa intresse och engagemang genom att dela hur det går för oss i vårt hållbarhetsarbete som öppna data, så kan det vara ett bidrag till att skapa intresse och engagemang. Se. Nej, det går inte. Den här bilden som ni ser nu, det här är ett utdrag från vår öppna dataportal, Umeå Open Data. Då har vi valt att lägga upp det så här i vår dashboard när det gäller matsvinn, att årets data, det ligger här i den lite mer färggranna delen, och förra året det ligger mer nedanför som en lite mer nedtonad variant. Som Maria var inne på så har vi också valt att presentera våra mål när det gäller matsvinn. Och vi säger att max 30 gram av den av varje portion som vi serverar ska gå i soporna. Och klarar vi det målet, då får vi grön bock här. Skulle vi ha haft, just nu så ligger vi på 23 gram, så vi ligger ju bra till utifrån målet. Skulle vi inte ha gjort det så skulle vi ha haft en röd bock här, så det blir väldigt visuellt. Vi har skrivit här i den inledande texten att om man tittar på en nationell nivå så kastas ungefär 60-70 gram matsvinn per offentlig måltid. Och vi har satt målet på 30. Och det betyder inte att vi är dubbelt så bra i Umeå som i resten av Sverige. Utan det har sin förklaring i att vi äger inte allt vårt matsvinn. Ofta ser det ut så att vi lagar maten. Och sen så skickas den ut till förskola eller äldreomsorgsavdelningar. Och det som blir kvar kastas där. Så när vi har mätt under några år så har vi kommit fram till att 30 gram det är en lagom nivå för oss. Så den här delen den handlar liksom om mål och måluppfyllelse. Sen presenterar vi också i öppna data hur mycket svinn som vi har per kilo under olika kategorier som är nationellt vedertagna när det gäller matsvinn i offentlig miljö.
Och tittar man på totalen för 2020 så kan man ju se att vi kastade över 100 ton mat i Umeå. Och då är ju det alltså inte hela sanningen, utan det kastades mycket mer. Det var det att 100 ton är det vad vi, det är vad vi har kunnat mäta. Och den här vyn, det är liksom på övergripande nivå. Men man kan också i öppna dataportalen klicka sig ner och se på enskilda enheter. Vill jag se hur det ser ut på mitt barns förskola så kan jag klicka mig in på det. Så att det finns olika nivåer att följa det här datat på. Ja, det här går ju inte så bra. Jag gör så här. Så matsvinn, det är alltså ett data som vi delar, men vi har fler. Vi kan också presentera kostnad per portion, ekologiska inköp och antal portioner. Det finns också på övergripande nivå, men också på enhetsnivå. Och vi tänker också att vi ska fortsätta att dela fler datamängder. I början på nästa år så kommer vi att lägga ut data kring lokal- och närproducerade inköp. Det är sånt som vi redan mäter idag, men vi har inte fått ut det ännu. Och sen har vi också planer vad det gäller kundnöjdhet och koldioxidekvivalenter som vi beräknar idag på alla måltider som vi serverar. Så det är sånt som är på gång. Och vi ser stora fördelar i att lägga ut fler och fler data. För ju mer vi har i portalen, ju mer kan vi göra jämförelser och analyser. Och det kan man verkligen göra på ett smidigt sätt i portalen. Ja, nu funkar det direkt. Andra nyttor som vi ser med öppna data, det är ju att vi spar tid vid uppföljning. Vi har till exempel när vi har ledningsgrupp så kan vi direkt gå in i portalen och titta hur vi ligger till utan att någon har behövt förbereda. Utan vi har ju byggt portalen som vi vill ha datat presenterat för oss. Vi ser också att vi behöver lägga mindre tid på att delge information till andra intresserade. Media till exempel kan hänvisa till portalen så kan de själva hitta precis vad de önskar. Och det har ju redan sagt att vi också enkelt kan filtrera och samköra data för analyser som vi behöver för att utveckla verksamheten. Och sen den här delen med innovation, den kommer sist men är naturligtvis inte minst. Men det finns många andra som är bättre än jag på att berätta om vad man kan ha för fördelar med att dela data för just innovationens del. Så det var det som jag hade tänkt få visa. Tack så mycket, Maria och Anette. Jag begär några kommentarer från chatten. Förebilder, skapa fokus och internt tryck med de synliggjorda och transparenta målen. Och det så tror jag att många kan känna att fast man kanske inte har den kollen där finns fortfarande. Hur ser ni på det? Finns det någon medvetenhet om vad som görs i Umeå? Är det några som in och tittar på den här datan? Ja, men det är det ju. Vi ser att det är ganska högt tryck på just våra datamängder, eller många andras också, men vi har inte haft dem publika så väldigt länge, utan vi la ut dem i maj månad var det väl. Och det är folk som är inne och tittar i stora delar av världen, får man väl säga. Det är förvånande att man
ja, men att det är så stort intresse som det är. Kul. Jag har en kommentar också lite liknande. Intressant att skapa motivation genom att lägga ut information. Spännande. Är det den känslan ni får också av att den här datan ligger ute? Jag tror, om jag ser den här, ursäkta. När jag pratar med verksamheterna i Umeå så känner jag just att den här grejen är att när man skapar den här dashboarden, vi lägger ut öppna data och så kan vi nyttja den själv på en gång. Vi ska skapa den här dashboarden. Vi kan lyfta fram de här sakerna för Umeåborna. Det har jag upplevt ofta är ju nyckelfaktorn. Det är det som gör att folk går igång. Att man på en gång kan se att datan kan ju användas. Det är inte bara siffror vi slänger ut. Utan man kan faktiskt ha nytta av dem. Det har vi. Det skulle jag säga, Maria, också under presentationen, men det glömde jag bort. Att det är ju Maria som har hjälpt oss verkligen med att lägga upp vår dashboard och bygga den utifrån tekniskt perspektiv. Så hon har gjort en stor del av det här jobbet tillsammans med oss. Jag har en fråga från chatten också, den är nog riktad till dig, Maria, ska jag tro. Måste datan vara fullständig? Tycker det en fara osäkerhet inom kommunen att data ska vara i perfekt skick? Då säger jag att det behöver den ju inte vara. En av grejerna att lägga ut öppna data, du kopplar ju en licens till den. Som säger här, du får data gratis. Men det kan vara felaktighet. Sen självklart har man som ambition att data ska vara korrekt. Men jag tycker heller att framförallt om du vet att du har dålig kvalitet på datan. Då kan du ju berätta det. Och då är det ju också faktiskt så att den här datan med dålig kvalitet är ju data vi använder själva. Vi har ju egentligen att vi använder den själva. Och den kan ju bli bättre om du lägger ut den. För att dels kanske du säger, nej men du, jag kanske vill hyfsa till de här siffrorna nu när jag vet att de är dåliga när vi lägger ut det. Eller om du inte ens vet att det är dåligt, då kanske någon som använder den här och säger, du stämmer verkligen det där. Så ut med data. Hur ser det ut? Finns det någon plan för vad som händer härnäst i Umeå? Det finns många olika verksamheter som tittar på att lägga ut öppna data. De håller på att labba med dem nu och kika på det. Som Annette sa, måltidsserver kommer att lägga ut flera datamängder under nästa år. Jag ligger på alla de här klimatprojekten vi har. Som det finns, vi har en avfallsplan, vi har ju klimatmål i Umeå. Jättetydliga mål och ofta säger det så att du måste ha data för att kolla med normen. Ja, men ut med det smarta data. Hur ser det ut nationellt då, samarbete mellan kommuner? Tittar man på det här tillsammans eller är du ensamma i Umeå och jobbar på den frågan? Nationellt finns ju det här som Daniel nämnde, att nationellt projekt ändå stödjer. Som Umeå kommun är med i. Det tycker jag har varit jätteviktigt för att ha stött med bland andra kommuner. Det som har fått det här kontaktnätet också. För jag tycker det är jätteviktigt att vi kommer ihåg. Vi tävlar inte i öppna data. Det är inte så att oj, de har lagt ut 40 datamängder. Vi har bara lagt ut 3. Utan det är så att de har lagt ut 40 datamängder. Låt oss inspireras. Vi kan kontakta dem. Jag pratar med andra kommuner. Hur har ni lagt ut den här datan? Hur tänkte ni? Det är så vi måste hjälpa varandra och stötta varandra. Det är ingen tävling. Jätteintressant. Och som en kommentar som kom in nu. Det visuella blir kraftfullt, precis som Maria säger. Mm. Och det är helt riktigt. Och det är väl så vi får se och tänka kring det här. Och hoppas att vi fortsätter och blir väldigt öppna och transparenta med våra data. Mm. Men där får jag nog tacka er, Annette och Maria. Och så ska jag bara säga att klockan 10:10 så är det dags för Nina Bosic på huvudscenen. Där hon ska prata om framtidens hållbara arbetsplats. Så hoppas ni är med oss då. Så, tack så mycket. Ja, tack själv. Hej. Hej.